Hejsan, välkomna. Idag tänker jag visa er ett album jag har gjort med vackra papper från Maya Design i serien som heter Bohemian Harmony. Jag har använt tre mönsterpapper, Dream Big, Relax och Rustic Flowers. Och så här ser de ut som jag inte använde. Väldigt vackra papper. Känsla av både lite vintage, lite retro och bohemien. Och så fanns det sån här ark med foto. Jättefina papper. Och naturligtvis är de dubbelsidiga. Man kan blanda hur man vill. Och detta var vad jag gjorde med mina papper. Ett litet album med fyra sidor och fickor i varje sida. Jag fick nämligen en förfrågan om att göra ett album som kunde hålla ett par foto och några ställen man kunde skriva på. Och helst inte för mycket sådana här fickor och flärpar och waterfall och allt annat som kan vara roligt att sätta in i albumen som ibland kan bli för mycket. Så albumet är 6x6 inch och det är 15,5 ungefär gånger 15,5 centimeter. Ryggen är 2,5 inch och det är ungefär 6,5 centimeter. När vi ändå har ryggen uppe så har jag embossat med en embossing folder och en cardstock. Och här har jag hängt en bit av ett halsband och sen har jag det spets. Och på framsidan blommor och blad som tar upp färgerna i pappret. Och det är gjort av chipboardet det här. Nu är det inga foto i albumet än så länge, men jag tänkte jag kunde visa lite så här. Hur det ser ut med foto. I varje, som jag sa innan, så är det fyra sidor. I varje sida så är det en ficka. Och taggarna är vita för här är det meningen att man ska skriva. Väldigt fina papper. Och det är snyggt. Med fotorna i. Och jag gjorde taggarna likadana så att när man bläddrar så ser de likadana ut så och likadana ut på baksidan. Här är mitten. Så här är halsbandet på den sidan. Se så. Om man tycker det är i vägen så kan man vika upp den. Jag har använt tre ark till albumet. Och jag valde att göra uppslagen så här. Och sen har jag satt ett lite annorlunda bit papper här emellan. För att när sidorna inte är så stora så är det rätt snyggt att ha samma papper på båda sidorna. Det ser lugnt ut tycker jag. På sista sidan. Och sen har jag gjort tabsen på sidorna så att de liksom kommer så. Och så här ser det ut på baksidan. Maya Design gör ju vackra papper. Men jag tror nog att det här är en av mina absoluta favoriter. Jag tycker ju om det här lite beige, lite vintage. Och färgerna är väldigt vackra. Blommorna är såna som jag hade i mina gömmor. Lite smått. Jag tror de är från Little Birdie. 49 and Market tror jag den är.
Så, det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!